är ju, du blev ju utsedd av dem. Vad är det som finns inuti de här, blir man ju lite nyfiken på, som gör att de kan hållas upp på det här sättet? Jag har valt att börja att använda marängsmörkrämer och chokladganacher och fruktkompotter. Så att det är lite mer stadga? Så att det blir stabilt. Så när tårtan är kyld så är den ganska fast. Ja. Och sen så ska den stå i rumstemperatur för att alltså bli mjuk och god. Ja, men den är ju fantastisk. Hur tänker du när du gör dem här? Om vi tittar lite grann på det. Nu ska du nämligen pyssla här medan du pratar. Så ser du hur. Jag ska göra mitt bästa här för att kunna men prata om vi tar samtidigt. Den där längst bort i hörnan där som ju är en riktigt skapelse. Det är ingenting man gör i en handvändning det där. Nej, det tar nog en 12-14 timmar i alla fall att göra den i gården. Gör du först en skiss eller gör du... Mentalt gör jag en skiss. Ja. Jag har liksom lite små stolpar ritade då fast på papper. Och sen målar du på dem? Ja. Men är det ätbar färg alltså? Det här är precis det här är livsmedelsgodkänd ätbar. Ätbart färgpigment. Om man bara för lite nyfikenhet skulle man skulle ha en sån här bröllopstårta som någon av de här, vad ligger de på i pris? Om man tänker hur mycket tid du har ägnat åt det här. Alltså det jag har ungefär samma bitpris, lite över kanske än genomsnittet. Mm. Sen betalar man för dekoren plus. Mm. Så där kan man välja själv hur stor budget man har, vad man vill ha. Det lägger vad folk helt mycket pengar numera. Man satsar ju så på bröllop i Sverige också. Hos mig ligger snittet mellan 12 och 18 000 kanske. På för en bröllopstårta? Ja, för en bröllopstårta till 70 personer. Ja. Ja, du får sätta igång här. Du ska visa hur du brukar göra. Det är klart att du kan inte sitta här i 12 timmar, men du får göra det lite enklare. Nej, det här går lite snabbare. Ja. Och den här kommer då framförallt gå ännu snabbare än man kanske hade lagt ner tid på annars. Ja. Och hur kom du på det här att du skulle inte bara vara konditor utan mer bli konstnär också? Jag började konstnär och blev konditor. Ja, okej. Okay. För att jag började med att göra dessa blommor. Mm. Och för att kunna sätta dem på någonting så fick jag börja baka. Mm-hmm. Och jag är ganska nördig av mig när det kommer till smaker och konsistenser. Så att det blev... Då började du experimentera. Ja, jag fick avancera där helt enkelt. Nu förstod jag, vi undrar vad du skulle ha allt papper till. Men det är med papper som du målar grunden. Ja. Just det. Hur går en sån där världsmästerskap till? Det är väldigt olika. Vissa ska man ju släpa dit tårtan så att säga. Mm. De i Hongkong valde av förklarliga skäl kanske att vi inte skulle släppa dit en 8-10 tårtor var. Utan vi skickade in bilder helt enkelt. Och sen höll vi kurser där och så hade vi liksom, de som kunde fick jättegärna ta med sig en tårta och visa upp liksom. Mm. För det var ju även... Alltså inhemska som tävlade. Om man nu blir inspirerad av dig här, även om det tar tid att lära sig det här, så gäller det att ha liksom en stabil innehåll som inte bara är vispgrädde, utan måste vara något som håller upp det här. Precis. Men vad är det annars som man lägger utanpå sen? Jag jobbar med sockerpasta utanpå. Då köper man färdigt? Ja, eller så gör jag den själv. Jag köper färdigt, jag har inte tid att göra sockerpasta. Men det går att göra den själv. Framförallt något som heter MMF är ganska enkelt. Men jag använder det för att det får en slät struktur. Och det har jag använt till bolangerna, jag har använt det till reliefen. Alltså blommorna är ju gjorda av en variant på sockerpastan också. Så de är ju också handgjorda. De här blommorna, de ser bara ut som konstnärer. Det går att äta dem alltså? Ja. Så de här är gjorda i något som heter flower paste. Och sen så gör jag även blommor i något som heter i rispapper. Mm-hmm. Som pappersblommor. Mm-hmm. Men du, den här, och sen så färgar du in det och sätter på det efteråt, eller? Jag tänker på den här yttersta tårtan, den är ju liksom, ser ut som rosor längst ner, eller vad det nu är. Borta där. Alltså de har ju satt, först så täcker jag tårtan och sen bygger jag på med dem. Ja, just det, då sätter du på dem efteråt. Så de tog mig 6 timmar att sätta dit igår, alla de där små. Fantastiskt, men du, och sen så är det ju helt... underbara praliner här. De ser ut som såna här glaskulor som man bytte till som var lite. Ja. De har också målat, men är det något annat? Är det choklad alltså? Det är chokladpraliner. Så de är handgjorda, handmålade också med då självklart ätbara livsmedelsgodkänd färg. Okej, är du en tårtätare själv? Eller får du nog av att hålla på med det? Alltså jag äter väl tårta, för jag måste ju ta fram nya smaker, jag måste
men hela tiden tänka på vad ska jag till nästa säsong, vad vill jag plocka fram ibland, så vill ju kunderna ha, så då äter jag. Så vad är de mest populära smakerna nu då? Är det så här, går det mode i smak? Ja, det gör det absolut. Mm. Jag är lite så att jag gör efter mitt eget tycke. Mm. Så de flesta kunder tycker det är väldigt gott. Så att jag bryr mig inte så mycket vad om trenderna. Vad är din special? Vad gillar du? Mm. Min favorit är nog en chokladbotten. Sen är den fylld med matcha chokladganache. Och karamelliserad mandel med salt. Rabarber, inkokt rabarber och en getbrie. Det låter jättegott. Och vilken mix, tänker jag. Mm, mycket speciellt. Det blir, kombinationen, den låter galen, men den är fantastisk. Mm. Annars är allt med saltkaramell, tycker jag. Älskar. Får man prova att smeta lite på mig? Absolut. På den? För det ligger ett papper, jag bara testa. Det är väldigt vacker färg. Men man kanske jag håller fast den lite. Ja. Får jag göra bara vad som helst? Ja. Oj då, nu kanske jag gjorde fel. Man ska göra speciella rörelser kanske, för den fastnar ju direkt, färgen. Och går du på där när det börjar torka sen, så börjar det bli vita fläckar du har målat tidigare. Det blir snyggare när du gjorde det nu. Man måste ju få lite tryck i färgen också. Vad är det du hade för vätska, blir man ju nyfiken på? Det är faktiskt vodka. Okej. För att det ska dunsta så snabbt som möjligt. Men det går att göra med till exempel citron eller annat också. Om man... Nu bar vi dig. Vad skulle hända om du gjorde en tårta inspirerad av Efter 10? Och då har du tittat lite på färgerna, är det så? Alltså jag... Jag ser här nu att jag hade behövt med mig med mer grejer och mer tid. Så fantastiska detaljer man hade kunnat plocka upp här. Ja. Men jag ska måla i lite av färgerna här i studion. Ja. Ja, spännande. För vi får återkomma lite grann och se vad som växer fram här så småningom. Tack snälla du så länge. Och vilket resultat. Liv Sandberg som är tårtkonstnär. Den här är... Längst fram här, va? Ja. Har du gjort den fina, hur det är på ramla helt in i tårtorna, som ju är, ska vara, man låg efter 10 tårta. Du har kollat in färgerna här. Mm. Tack för att du har suttit här och fixat medan vi har pratat.